Nej, det var såklart tråkigt att förlora 4-1 mot ett danskt lag, men jag tycker långt hen är vägen. Vi gör mycket saker bra faktiskt, och första halvlek är speciellt bra tycker jag, och den första kvarten i andra halvlek också, hvor mycket av de saker vi har pratat om på träningen och har tränat på liksom och sett på video här med under träningsläget, så långt i Portugal har så bra ut i matchen, så helt okej match faktiskt med mycket bra ting, men det är klart det är en tråkig känsla och så ändå förlora 4-1. Och som du säger, första kvarten där i andra var ju väldigt stark och ett mål. Berätta om det. Nej, det är klart det är skönt att göra mål igen. Det är väl Alex där gör det riktigt bra. Jag tror det är Sven där skarver den kanske, och så springer han snabbt som vanligt och kommer framför. Och så blir det ju en tab inden. Det är bra att jag är så långt inne i fältet. Det är någon ting jag gärna vill göra bättre, sådan där, så man får göra fler av dem. Lite mål kan man säga. Så nej, det var bra Alex, men det var skönt att göra mål såklart. Och nu är det ju ett par dagar bara emellan här innan det är dags för nästa match mot Lyngby. Vad tar ni med er härifrån? Nej, men som sagt så tycker jag ju att vi gör en ganska bra match faktiskt på mycket saker, och det tar vi såklart med. Så får vi kolla video på Köpenhamn gör för mycket lätta mål tycker jag. Så det får vi ju kolla på video nu under dagarna och se hur vi kan göra det bättre mot Lyngby här på nästa match. Ja. Så det är kul att bara spela match igen ju, och så förhoppningsvis så får vi en vinst mot Lyngby.